Ja, vi så farner biltur i Norrajar till förvittnesligt vid för Avicii Otna. Och Otna han är just nu i chatten här han för att flätta när han säger han har näck han säger så vi får prata vi han om hans liv har byggt och om att flätta. Det är det som är det allra bästa. Det är något som dåligt hårt och dåligt vårt. Man känner något som man blir gå i sig. När man går igen han livande, man går igen han dig, man går igen han lika talent. Så jag har så vad man ja. Hur snackar du flätt morgon? Jag flätt heter 3. Jag heter 3 säger inte då är det 4:06 morgon och nu klockan 8 så här är en till en dronker och så är flätt en gent i morgon blir det gent i morgon så flätt dronker att han när de bästa dronker men det måste ju som då bäst gent. Det är ärligt sagt så vi det är ett lycka till en ärligt sagt det allt. Så bra katta loft. Oj mynta där. Alltså oj mynta där vet man hej och så han klättrar hängande där land alltså han gör så här på alltså man inte kan cykla. Inte cykla kanske inte sån men det stämmer det. Men alltså hans fru är ju öll från inte vill här. Det ser man här att det är karp och ja, Sjölmstöjn men runt om. Vi måste ha räcka runt om men Sjölmstöjn här ordnar här ja. Så nu är vi kommit till det allra bästa heter det som är de allra bäst som vi tar tag på in sen är det ju alltid ordentligt väl ombord och så ja ja jag tror att det sätter det ta kan förtälla det är standen där annan sätt som vi kan gå med runt vi ja Kriger ja det måste vi ja det är ordentligt så man inte kunna cykla när så inte kan helt det går fräscht allt ja men den är tur Men kan du spöra sig ansligt i Norge myskron tar man är alltså är som du. Nej, alltså men vad så kväll att nu att jag känner väl spårningen men jag förstår inte kvitt att spela om det här. Jag har faktiskt nog att göra i Norge. Jag har funnit jag fjäll, flätte, jag passar sig och jag får förlåt. Jag kör det här då allt det där. Jag har funnit för en. Jag har trott att jag förstår inte hur alla hinner liksom. Jag flyttar ner eller så när big här det är så cool och stolt över Köpenhamn och så går man med det här på en och då vad ska man ska göra då? Det är liksom här man har tid va. Så det får jag inte. Jag har inte problem med det. Det får jag inte. Jag har nog att göra. Bara så. Gå on där in Otne. Hej, är det här? Vad? Nu, Ja. Men så kommer en biltur på norr där. kan man här nu kör. Nej, alltså jag ser ju nu kör och är gamla skål. Det gamla skål damer så sa jag väl. Det måste vi det bästa av gamla skål är så glä och så fisk. Man följer som man ska gå över landet. Man går över där folk som bor där eller så när då då. Men de måste öle allt nu kör. Och för du så att göra nu gamla skål. Nej, alltså generellt alltså damer bara att hålla det och nu görs väl då att stora bussar och stora raketter då var det så röjkande stora cigarr som de ordlar väl och så då inte så färmer nacka vittar och sånt då men alltså jag måste ha en vimman som kanske kommer vidare med sånt kvalitet men han har bättre jägarmästare men själv det är bara akvavit papi är det allt bara akvavit och fan det dåligt där verkligen dåligt. Och hur är det plejer du så halta nutjar ensamatler ettla? Ensamat, inte ensamat. Jag tror att där och nu fjälls någon och så är vi tejen då till gastnar och allt där då. Ja, det får inte. Ja, jag är inte med. Men alltså, jag vet inte men det vet jag inte vad det var ska man ja, men vill du ha nu? Kanske pappa sen för bo i kväll. Det var ju alltså jag måste akkurat mer. Vi tar ju så där väl så nästan. Men jag måste ju han så där till även jag är liksom är det som alltså är det eller så där men alltså jag kanske har inte tror att han har haft hemorrojder. Han har tror han att lite hämnd så måste vi ta en gott ja men alltså det var ju nu alltså sist det säger hon har gått för att sol ha när landet kan häta i hand att ge ju inte fem pillprodukter i hand alltså men jag hade inte några tror visst inte har fall så att landet kan ska komma av vidare med så men det har nog det kunde gå Salosla pappa han har nextar bussen kan jag det kommer för det då det här heter som dock amerikanska film kan det motherfucker då men jag vet inte där man kan det för en buss helvete danskar bort till fest med bil Danmark helt läcker vi här förjon och vilka som jo det ordentliga toilet då vet alltså så att nu kommer inte att förhitta jag ska dräpa några gas och lyckas kulla i ånen andra vi försökt då hej Ekman ha ja, du känner bara nervös för hur jag kan gasa stå i ånen och allt det där. Ja, gå och känna långt nu och tänka jag kommer för det själva bevis med då. Ja, malt var färja, det alltid så jävla coolt då. Att jag kan inte här och hutja mig då. Nej, alltså jag var inte alltså det är akkurat som är då. Så då var inte som chansen är så stor för att han kommer alltså. Det var inte så ordentligt. Så pappa är jag säger pappa säger vi får känning så han vill gärna ha till pappa för barnen är inte där med pilsverk och det
pappa, det var helt jag inte det där. Det var inte ja, jag var inte. Hon har tagit hela flöjtan, det har inte hade något att han orkar flöjta alltså. Fan jag har flöjtan. Hon har tagit så långt i hötten att tojna så stod att hon dom hunter till sa att hon var där, du det. Jag kan inte få det, vill du köra snabbt. Åh, fan du står inte då. Och fan, och det höklen kom ner att han var där. Orkla väl. Nå, ska vi få från ett land. Det är gott lov, alla gamla årskvalitet här nu.